Du, det är inte lätt att göra intervjuer för dig här. Absolut inte. Vi har ju några i laget som gillar att hålla på med såna här tramsigheter och nu har det ballat av fullständigt. Försök med den igen, ska jag försöka hålla mig. Du har ett helt kompisgäng här bakom som du spelar med. Hur är det att spela med gäng, det gänget så? Nej, det är självklart riktigt roligt. Det är inte lätt att vara yngst och dessutom sist ut till intervju. Som bäddat för att polarna ska tracka. Inte så konstigt när man spelat ihop i Rögle sen blöjåren typ. Allihopa är jättebra polare. Spelat i samma lag som Daniel Sylvander från U8. Och sen de andra har jag spelat med riktigt länge också. Så. Det är bra polare. Bygdens pågar har växt upp, tagit plats i A-laget och ska erövra Sverige. Ungefär så. Daniel Sylvander, 19 år, Alexander Lindqvist Hansen och Dennis Everberg, 20, Viktor Panelin Borg och Ted Britén, 21, samt åldermannen i sammanhanget, Kristoffer Liljevall, hela 22 år. Tillsammans har de 90 säsonger i Rögle. Vi ses på Stortorget. Mötesplatsen är på ett sätt given. Nej, men det är klart det väcker bra minnen. Vi hade en fantastisk fjolårssäsong. Började lite tufft men blev starkare som lag ju längre säsongen led. Sen så fick vi avsluta tillsammans med våra underbara fans här bak på Stortorget. Så det är klart det är en fantastisk upplevelse varje gång man går förbi här. Jag minns dig på kvällen där uppe i Örebro när ni gick upp. Du var nog den som var mest livad kanske i omklädningsrummet. Ja, jo, det kan jag nog hålla med om. Jag kommer ihåg den intervjun jag hade med dig där. Det var en och annan svordom för mycket. Men nu ska vi visa att vi kan så drömmen kan bli så. Wow! Ja, det är helt sjukt! Det är fan, det är så jävla gött! Fan vad sjukt det är! Jag kunde inte riktigt hålla känslorna inne. Jag menar, jag stod på läktaren sist, eller förra gången de gick upp. Och sen så gick vi upp själva nu och var med om detta. Så det var helt fantastiskt. Vem av er är mest trackande? Och... Jag skulle säga Liljevall. Utan tveka. Ni är den som håller på med mest skit. Vad är det som är speciellt med Rögle, tycker du? Jag tycker det är kulturen, känslan när man kommer till Rögle, det är ett skönt kompisgäng. Det är lätt att hitta till rätta snabbt, folk tar hand om det på ett bra sätt och det snackas hockey i hela stan titt som tätt och det är riktigt roligt. Inför varje säsong ger kvällstidningarna ut sina hockeybiblar. Nykomlingar spelare, så vidare inte är värvade stjärnor, brukar sällan få så där jättehöga betyg. Det är väl svårt att ha rätt när serien inte har börjat. Tycker jag. Vad tyckte du? Vad tycker de om omdömena då, som de ger er? Nej, jag vill inte säga för mycket. De får som sagt tycka precis vad de känner för och så här. Men som sagt, när serien är slut kan de få sätta betyg när de har sett att spela. Så. De har ett antal månader på sig att bevisa motsatsen. Bygdens pågar har talat.